Hej och välkomna till detta seminarium, Svenska biogasen som är hotad. EU-länderna har ju olika stödsystem vad det gäller, som gör att biogas som importeras till Sverige har ett lägre pris. Och den svenska biogasen är därför hotad, och utan inhemsk biogasproduktion så påverkas både jobben, miljön, innovationsutvecklingen och landsbygden negativt. Vad krävs då för att bevara och utveckla den svenska biogasproduktionen? Och ni som är insatta vet kanske också att det kom ett förhandsavgörande från EU-domstolen förra veckan, där man avgjorde att det var fel av Energimyndigheten att neka skattelättnader när E.ON importerade tysk biogas. Så det här spär ytterligare på konkurrensnackdelarna för den svenska biogasen jämfört med den importerade biogasen. Och för att diskutera de här frågorna idag så har vi en väldigt bra panel, bestående av Lotta Brännström, vd på Göteborgs Energi. Vi har Vera Söderberg, hållbarhetschef på HK Scan. Mats Eklund, professor i industriell miljöteknik vid Linköpings universitet. Och sen har vi tre stycken politiker. Metta Ivarsson från Miljöpartiet som är ordförande i regionala utvecklingsnämnden Region Skåne. Du får plats här, Lotta. Ja. Och Pontus Lindberg, Moderaterna, vice ordförande i regionala utvecklingsnämnden i Region Skåne. Och slutligen har vi också från rikspolitiken Per-Arne Håkansson, socialdemokrat och ledamot i näringsutskottet i riksdagen. Välkomna allihopa, får ni plats? Jag kan försöka. Ja. Bra, Lotta, jag tänkte att du ska få börja som vd för Göteborgs Energi. Varför är det här med billig dansk biogas som vi ser importeras, varför är det ett problem för er? Jo, det är naturligtvis att om man har väldigt olika konkurrenssituation så kommer det då att helt enkelt det snedvrider konkurrensen och gör det väldigt svårt för den svenska biogasen. Så jag skulle vilja säga att den svenska biogasen verkligen är hotad. I grund och botten så är vi väldigt positiva till konkurrens. Det är vi inom samtliga områden där det inte är naturliga monopol och regleras på annat sätt. Och vi som kommunalt bolag har ju ett väldigt tydligt uppdrag att jobba med miljö- och hållbarhetsfrågor. Det gör vi, och vi har satsat väldigt mycket på biogasen. För transportsektorn är ju den, som ni alla vet, som fortfarande är ganska fossil. Så vi fick ganska tidigt ett uppdrag att jobba med biogasen, och vi har tillsammans med många andra kommuner investerat rätt så kraftigt ett antal rötningsanläggningar på ett antal orter. Vi har också varit först ut med en förvätskningsanläggning där vi skapar flytande biogas, det vill säga LBG. Och vi har till och med gått rätt så långt och har en världsunik anläggning, Gobigas, där vi på ett storskaligt sätt förgasar skogsavfall. Och det gjorde vi för att vi skulle få den mängd biogasen, för att det skulle vara ett riktigt rejält alternativ faktiskt till att fasa ut det fossila. Som ett av alternativen, ska sägas, för det finns många goda alternativ. Men som sagt, idag så är det nästan omöjligt att få någon som helst lönsamhet i de här anläggningarna. Därför att man importerar gas från Danmark, Tyskland, Holland, som då får kraftiga produktionsstöd. Och i Sverige så har vi skattebefrielse med konsumtionsstöd. Så den importerade biogasen, den åtnjuter dubbla stödsystem. Och det är klart att då blir priserna närmare naturgasen, och det är stort och möjligt. Så de anläggningar som fortfarande går okej, de bolagen som fortfarande går okej, de har ofta gamla avtal. Men när de avtalen, i takt med att de avtalen går ut, så kommer det vara oerhört svårt att konkurrera med. Och jag tror att vi kommer se en kris. Vi har kunnat läsa om anläggningar som Jordberga, vi har kunnat läsa om anläggningar i Jönköping och så vidare. Och det kommer att fortsätta sprida sig, tror jag, en kris bland de här bolagen. Och det är inte det att det saknas utredningar inom området. Det har gjort så otroligt många utredningar. Jag tror det var 3 år sedan som Thomas Johansson, utredare för FFF-utredningen, presenterade en utredning på över 1000 sidor hur vi skulle få en fossilfri fordonsflotta. Och där fanns ju en mängd förslag som man hade behövt ta vidare. Sen har det fortsatt komma, men det är ganska få saker egentligen som gynnar biogasen. Så både den här snedvridna konkurrensen och egentligen brist på politiska åtgärder annat än en mängd utredningar, så ser vi idag att det är väldigt svårt att få en lönsamhet, och att man överhuvudtaget inte, tycker jag, väger upp de nyttoeffekterna för den inhemska produktionen som vida överstiger bara det här att det är grönt och inte har något koldioxidutsläpp då. Vilken typ av nationella styrmedel skulle du gärna vilja se kortsiktigt? För att det här är ju åtminstone problem fram till 2020 och 2023.
Och långsiktigt kanske vi har en helt annan ordning vad det gäller EU. Vi vet inte vad som sker med de skattelättnader som finns generellt för biodrivmedel och så vidare. Men vad skulle du vilja för se för kortsiktigt för åtgärder från, på nationell nivå? Vi i branschen jobbade ju stenhårt för att få fortsatt skattelättnad och undantaget för det. Och det fick vi och det var ju bra. Men det hjälper ju föga när det kommer gas som då får ett produktionsstöd. Så svaret på det, det blir ju att vi måste ha ett liknande produktionsstöd som de andra länderna har. Det är ju nummer ett. Och sen måste vi naturligtvis behålla den, det konsumtionsstödet också så att det har någon rimlig chans gentemot det fossila. Mm. Det skulle jag vilja säga, det är det mest. Sen finns ju också ett antal förslag som jag tycker är bra. En elbusspremie till exempel, det kan man inte säga annat än att det är bra. Elektrifieringen är här och den kommer öka och vi har inga som helst synpunkter på det. Tvärtom, vi tror att det är ett väldigt viktigt alternativ. Men det borde ju inte vara fel med en gasbusspremie också. Så att det bör ju inte vara det ena eller det andra. Och tyvärr är det ju så ofta att man vänder det goda mot det goda istället för att faktiskt angripa det som är problemet. Och det är bensinen och dieseln. Så att jag tycker att det kommer mycket kopplat till elektrifieringen. Jättebra. Men det är tyvärr så att det då faktiskt blir till nackdel för biogas. Vi har miljözonerna ytterligare ett exempel. Gynnar el- och elhybrider. Inga problem att det gynnar det elektrifierade. Men risken är att vi har dieselbussar som går som är hybrider då, istället för gasbussarna. Mm. Så det finns en mängd styrmedel som jag tycker slår lite tokigt mot biogasen. Ja. Jag ska släppa in Vera från, som är hållbarhetschef på HK Scan. Och jag ska säga det till er också som sitter här och brinner med frågor. Jag kommer försöka släppa in lite publikfrågor fram mot slutet också. Så anteckna era frågor som ni har och så tar vi dem lite senare under seminariet. Vera, biogasen, vad betyder den för er del? Och för HK Scan, och jag förstår att ni både producerar och använder biogas. Så vill du berätta lite grann om det? Precis, det stämmer bra. Som en av Sveriges ledare i köttproducenter så är biogas en väldigt viktig del av vår verksamhet. Vi har flera olika hållbarhetsmål. Ett av dem är att minska vår klimatpåverkan med 95% 2030 och att bli fossilfria. Och där har vi redan idag biogas i vår produktion som har hjälpt oss att nå 74% där vi står idag. Men biogas kommer också vara en del för att vi ska nå de här sista 25%-enheterna till 95%. Och det är den lösning vi har idag. Så den är väldigt viktig för oss. Sen så arbetar ju vi, och kärnan i vår verksamhet är ju samarbete med de svenska gårdarna. Och här är ju biogas ett område som behöver utvecklas mycket mer för att få en långsiktigt hållbar köttproduktion i hela kedjan. Ja. Vill du se nu? Det såg ut som du var på väg att se nu igen. Märker ni av den danska importen? Alltså, märker ni av att ni inte får... Är problemet att det är för dyrt idag att sätta igång och göra rötningsanläggningar, eller problemet att det inte går att konkurrera på den svenska marknaden? Vad är huvudproblemet för er del med den importerade billiga gasen? Ska vi se, med de lösningar vi har idag så använder vi biogas i Skara. Och där har vi lokalt samarbete med kommunen. Och det är likadant som det kommer se ut i Kristianstad. Så just för de samarbeten vi har så är det väldigt unikt där kommunerna har sett till att genom att använda biogas till HK Scan så sänker de sina klimatutsläpp i kommunen likaväl som att vi gör det samtidigt. Så där har vi fått win-win-situationer och där kan jag inte säga direkt att vi, för oss är inget alternativ. Nej. Att köpa dansk eller biogas från något annat land. Men på det stora hela när det gäller både för oss att få mer biogas och få biogas till från vår primärproduktion så behöver vi utveckla hela Sveriges biogassystem för att det ska kunna fungera. Så där får vi en större systemproblematik. Ja. Mats Eklund, professor i industriell miljöteknik vid Linköpings universitet. Varför ska det just vara svensk biogas? Den här lokala produktionen, vad är det som gör att det är så viktigt med det? Ja, alltså, det är ju inget som säger att det måste vara svensk. Det, i första hand är det väl snarare neutralitet inför villkor och så här som vi pratar om här då. Men det är klart att det som är tråkigt att se idag, det är ju när vi tittar på att alla inhemska biodrivmedel
går tillbaka eller står stilla idag. Va? Så vår inhemska etanol som är bäst i världen, vår RME som är jättebra och vår biogas som är jättebra. Mm. Ingen av dem tillväxer i en tid 3 år efter den här FFF-utredningen som gör det väldigt tydligt att el och drivmedel och minskade transporter, så det är vägen framåt. Och det är som att det inte riktigt det där har gått in. Va? Det är fortfarande riktigt så. Så att, och den stora... Alltså, det finns ju många sätt man kan liksom sjunga biogaslösningarnas lov. Men jag skulle vilja säga så här att de kommer från att ha varit avfallsbehandlingsform. Sen kom vi in i en tid när vi blev väldigt upptagna av energi och klimat. Och då var de ganska bra. Nu börjar vi prata mer och mer om biobaserad och cirkulär ekonomi. Hur ska vi ha resurseffektiva bioraffinaderier i framtiden? Och hur ska vi kunna få in näringsämnen? Allting vi har lärt oss om energi måste vi nu lära oss om näring. Fossil, förnybar och alltihopa. Det är samma historia. Och ändå är det som att vi inte riktigt är framme där vi behöver vara i vårat mindset, i våra tankar om vad biogas egentligen är. Va? Därför att jag skulle vilja säga att det är snarare... Vi borde fokusera på resurseffektivitet och långsiktig hållbarhet i vid mening. Därför att biogasen har så många effekter i så många samhällssektorer. Jag vet inte om jag får prata hela seminariet, men om jag skulle fått det så hade jag kunnat tänka mig bara att tänk om det var en enormt kraftfull ökad efterfrågan på gas. Vad skulle hända då i olika sektorer? Ja, då ser vi det. Då skulle vi inte ligga kvar på att 2-3% av all gödseln rötas. Då skulle det bara skjuta fart. En terawattimme el gör vi av med i svenska massabruk för att rena och för att bryta ner organiskt material. Vi kan i princip producera en terawattimme gas istället utav det materialet. Alla företag som Scan, som mejerier, allting inom livsmedelsindustri, de blir mer konkurrenskraftiga om det finns en stor efterfrågan på gas. Så att jag menar, det är område efter område så kan vi peka på bara positiva så kallade externa effekter som idag inte betalas för. Så att istället för att prata subventioner, vill säga, ska vi inte börja betala för de här värdena som skapas och som många aktörer och miljön och framtida generationer får ta del av? Men så egentligen är inte problemet att vi får in billig biogas från Danmark, utan problemet är kanske att efterfrågan inte är så stor som den borde vara i Sverige på biogas uttaget. Alltså om man hade tagit FFF-utredningen på allvar och börjat göra saker, då hade vi haft en enorm efterfrågan på gas. Ja. Men det är klart, en del av det här ska jag säga går tillbaka också till branschen. Jag får ju säga sånt även här, hoppas jag. Men att det är inte någon som har gjort en stor marknadsföring av det här området i Sverige sen kanske E.ONs 2011, 2012 eller vad de gjorde sin stora satsning på STCC. Och så det är klart att det är ju inte, vi är inte vana vid att produkter och tekniker sprids utan att vi gör reklam för dem. Nej, och man ser ju också den här enorma utvecklingen vi har haft de senaste par åren på HVO som är en konkurrent egentligen till biogas, men som egentligen alla borde konkurrera mot bensin och diesel istället. Och varför ser vi den utvecklingen inom HVO och inte till exempel inom biogas? Vad det gäller svensk etanol till exempel, vi har ju väldigt bra etanol, men den exporterar vi väldigt mycket till Tyskland istället, och så importerar vi annan etanol till Sverige för att konsumera i Sverige. Så det finns ju många frågor här, men vad är det som gör att det är så mycket lättare för till exempel HVO än vad det är för biogasen? HVO kräver ingen systemförändring. Nej. Du kan köra i din vanliga bil och du kan köra allting på vanligt sätt och du kan fortsätta. Och egentligen så har vi ju inte fullt ut riktigt utmanat det rådande systemet med HVO. Nej. Bra, vi ska släppa in politikerna lite här, granna här. Och jag tänkte börja med Metta Ivarsson, Miljöpartiet och ordförande i regionala utvecklingsnämnden. I fredags så var det en debattartikel i Dagens Samhälle med rubriken "Ge svensk biogas en chans att klara konkurrensen". Och ni tillsammans med 7 andra regioner är väl, så vill ni att riksdagen och regeringen omedelbart utvecklar styrmedel som främjar den svenska biogasen. Det låter väldigt, i mina ögon, lite luddigt. Vilken typ av styrmedel skulle det vara? Om man dessutom ska göra omedelbart, så skulle man ju vilja veta vad är det för styrmedel? Ja, detta är väl precis det som dagens seminarium handlar om. Att på något sätt hitta styrmedel som faktiskt gör att den kan fortleva under de omständigheterna vi har idag.
Och vi i Region Skåne, vi vill bli Europas ledande biogasregion 2030. Och för det har vi tagit fram ett färdplan som är underskriven av uppemot 70 aktörer. Jag kan inte exakt det, men ungefär 70 aktörer står bakom denna färdplanen. Det är producenter, det är de som konsumerar, det är kommuner, det är det offentliga. Och vi i regionen samordnar denna planen och det arbetet. Men det händer inte så mycket. Vi ser ju precis som nationellt att det finns en potential att öka biogasproduceringen en faktor 10 i Skåne i alla fall. Vi pratar om de dubbla nyttorna, de tredubbla nyttorna och de stora värdena. Men vi ser det också som en näringslivsfråga. Vi ser att det skulle skapa väldigt många jobb i Skåne. Den biten ska vi inte glömma. Vi ser 1500 nya jobb i Skåne vi skulle kunna öka till den potential vi ser. Och det är också en väldigt viktig del. Det är också jobb på landsbygden och där det kanske annars är svårt att skapa nya arbetstillfällen. Så det är också en väldigt viktig del. Och ska man lägga en till bit av värdena så är det också när det gäller det säkerhetspolitiska att vi faktiskt har egen produktion i Sverige. Av någonting som vi ändå, biogasen kommer alltid finnas, dessa substraten vi gör av kommer alltid finnas. Så självklart ska vi göra det. Men vi ser precis som vi skriver i artikeln att det föreligger ett väldigt akut hot här och nu mot biogasen. Det är inte bara så att det inte öppnas nya utan vi riskerar anläggningar i Skåne som läggs ner inom väldigt kort tid om det inte händer någonting. Det vill jag ändå säga med den här importen av gas att det är väldigt viktigt här att vi inte ställer det goda mot det goda. Vi ska inte vara protektionistiskt. Jag tycker inte det är fel att importera dansk biogas. Det är väl mycket bättre att importera dansk biogas än att hämta saudisk olja. Men det får inte vara på helt olika villkor. Det får inte vara av priset att det totalt slår ut den svenska produktionen. Utan det måste ju vara lika villkor. Det är det som är grejen, inte att vi inte ska importera gas. Och när det ser det här akuta hotet har vi föreslagit ett antal direkta åtgärder som man skulle kunna göra här och nu för att komma till rätta med detta. Och det första vi har föreslagit är när det gäller det här gödselgasstödet. Att man skulle kunna utvidga det till att gälla fler substrat. Och på det sättet så skulle, och även att förlänga det, det är till 2023 idag, men att förlänga det som en tydlig signal och att framförallt att utvidga det till fler substrat. Ett annat förslag vi har är en kretsloppspremie som premierar den producent som tar hand om resten och ersätter mineralgödsel för att gynna den. Och de här två ihop, det är egentligen vad de här två ihop handlar ekonomiskt som måste på något sätt ställas i jämförelse med den danska biogasen eller den tyska eller vad det nu kan vara utifrån. Så att egentligen ska jag säga att de är ju någon typ av produktionsstöd. Men vi tar ju inte ställning om det ska vara produktionsstöd eller annat stöd. Det viktiga är ju att det är harmoniserat. Att vi inte är en egen utan vi måste ju förhålla oss lite till de andra ländernas stöd. Sen om regering och riksdag hamnar i det ena stödet eller andra. Det tycker inte jag egentligen är för mig att avgöra. Utan det viktiga är ju att det fungerar ihop. En tredje sak man skulle titta på det är ju obligatorisk matavfallsinsamling lite snabbare. Jag kan inte säga i vilken form, men att man på något sätt ändå utvidgar. För det är ju ett avfall som finns och som vi bör ta hand om, där inte allting kommer in idag. Men sen står framförallt att man då tillsätter också en långsiktig utredning när man tittar på efter 2020. De här tre var tre snabba som skulle kunna hända här och nu. Och de är väldigt väsentliga, vill jag ändå säga. För att vi kan inte bara utreda och säga att vi ska ha långsiktiga regler, för vi kan göra omkull nu. Alltså det kan vara anledningar som gör omkull precis nu. Så någonting måste göras väldigt snabbt. Men om man sen tänker långsiktigt att man vill ha en annan typ av system om man ska harmonera sig med EU och så vidare, så måste man också tillsätta en sådan utredning väldigt snabbt. Så det är egentligen de sakerna som vi vill. Jättebra. Jag kan säga vi har också fått, det har ju varit ett svar. Vi har ju varit ute ett tag och debatterat detta. Det var inte bara i den här artikeln. Här har vi då jobbat oss samman med 8 regioner som motsvarar en väldigt stor del av Sverige. Men vi har ju också sett svar i media från både Bajland och Carolina Skog att man gör vissa av de här sakerna, man säger att man tittar på och så vidare, men just när det gäller de här de omedelbara insatserna, då är det ganska bråttom och då räcker det inte riktigt att titta på, utan vi måste se lite action direkt. Bra. Pontus Lindberg, också i regionala utvecklingsnämnden i Region Skåne, men för Moderaterna, jag antar att du då inte håller med Metta i de här förslagen, eller hur är det? Ja. I just den här frågan så håller jag faktiskt med Metta. Och jag är väldigt stolt över det arbetet som Metta fortsätter regionala utvecklingsnämnden. Och det ansvar som Region Skåne tar tillsammans med andra regioner. För det här är ju en del av cirkulär ekonomi som också jag tror jag förstår hur det faktiskt funkar. Och jag faktiskt också står bakom. Och efter att ha kört 20 000 mil med en biogasbil så vet jag att det fungerar alldeles utmärkt.
Och det är ju där pulens kärna är lite grann, att vi kommer ju ha de här substraten som vi kan göra biogas. De kommer vi ha imorgon också, under förutsättningar att vi lever. Men det hoppas jag att vi alla gör på något sätt, alltså som mänsklighet. Och då kommer vi ha förutsättningar att göra biogas eller andra saker av det som jag kan göra med biogas. Och därför är det otroligt viktigt med den här långsiktigheten. Och det här är ju inte den första regeringen som vi försöker påverka i den här frågan. Men det börjar, precis som Meta säger, det börjar bli akut för en del av de här anläggningarna. Och de måste se att det finns den här långsiktigheten. Man kan inte bara leva på att nu funkar det här fram till 2020, utan vi måste se liksom att det här kan leva på lång sikt. Och då måste man vara verkligt långsiktig. Och det är dags att liksom gå till lite mer action. Har du partiet med dig i de här frågorna? Eller är det subventioner som Moderaterna gärna inte skulle vilja se? Vad tror du? Ja, jag upplever att jag har partiet med mig. I alla fall med partiet i Skåne. Även moderatstyrda kommuner har ju tagit ett väldigt stort ansvar på det här området. Och det ska vi fortsätta att göra. Så att om regeringen sa imorgon att ja, men det här, vi ska nog kanske snabbt införa något av de här stöden, så skulle kanske Moderaterna kunna hänga på och stödja det förslaget? Man kan ju tro det i alla fall. Bra, vi hoppar genast över till rikspolitiken. Och Per-Arne Håkansson som socialdemokrat och ledamot i näringsutskottet i riksdagen. Vi har ingen representant från riksdagen här, eller från regeringen här nu. Men du är ju socialdemokrat och sitter i riksdagen. Så på ett sätt får du väl kanske sitta på dubbla stolar här under det här seminariet. Det var en debattartikel här i maj ifrån bland annat Carolina Skog och Ibrahim Baylan. Där de säger att regeringen för det första ska inleda en dialog med Danmark och se om vi genom den kan hitta en lösning som passar bra för båda parter. Det är ju intressant att höra ifall dialogen har kommit igång. Det andra är att man ska se inom regeringskansliet ska man titta på kortsiktiga lösningar. Låter lagom luddigt tycker jag. Och det tredje är att vi ska titta på en långsiktiga förutsättningar för biogasproduktion. Låter också väldigt luddigt. Är det så här luddigt, eller vad tror du? Vad krävs och vad kan riksdagen och vad kan regeringen göra kortsiktigt? Det handlar ju om jobb och utveckling självklart, och det handlar om att vi ska se till att skapa en starka utvecklingsmöjligheter för Sverige och genom att så att säga nå fram med till ett fossilfritt samhälle. Och det är klart att detta är ju avgörande att vi kan nå framåt med de här frågorna. Men jag vill säga, du sa luddigt här, men jag tyckte det stämde ändå ganska väl överens med den debattartikeln och de krav som framfördes här ändå, att det finns ju ett stort intresse för att vi ska komma framåt i de här frågorna. Sen har vi ju den här vad ska man säga, situationen i Sverige. Vi vill ju främja frihandel och möjligheter till export och därmed också självklart möjligheter till import. Vi är kanske ett av de länder i Europa som driver frågor om frihandel mest och intensivast. Och det är ju av det skälet att vi anser att det är bra för Sverige med att vi har så mycket frihandel som möjligt. Och det är klart, det motsäger ju lite grann det här att ska vi då göra någon form av inhemska lösningar som skulle kanske försvåra för andra länder att komma in i Sverige med sina produkter till förmån för våra egna. Ja, det ska vi kanske göra därför att vi så att säga ser att det har bäst möjligheter för Sverige och svenska jobb att utvecklas. Men det är ju inte en alldeles självklar fråga i nuläget som jag ser det, utan det är väl inte så dumt att ha en diskussion med Danmark, även om jag vet att det kan ta sin tid att komma framåt i de frågorna, och det inom en rad andra områden också, men att vi självklart behöver jobba gränsöverskridande tillsammans med andra länder här, men i samverkan med regionen och med näringslivet och se till så att vi har en kraftsamling på det här området som håller och som är lite konkret också, för att vi kan säga mycket om att det här är bra och sådär, men vi behöver konkretisera en del saker. Ja, det konkretionen det saknar lite grann, känner jag. Jag känner ju att Sverige är ett av de länder som är noggrannast vad det gäller att följa EUs regler, och man är väldigt, väldigt rädd att stöta sig med EUs, framförallt EUs statsstödsregler. Vi såg det hela debaclet med solenergi eller solskatten förra året, handlar ju precis om det här med statsstödsregler. Nu har ju Danmark fått sitt produktionsstöd godkänt av EU.
fram till 2020, vad jag förstår det som. Skulle då inte Sverige kunna gå samma väg och införa samma produktionsstöd på ganska kort tid i så fall? Om nu redan Danmark har fått ett godkännande från EU. Vad tror du? Ja, det är fullt möjligt. Men det kräver ju också att vi ger oss in i förhandlingar och diskussioner kring detta. Och det finns ju som sagt en rad områden där det finns särlösningar i en del länder. Och vi har inom andra områden i Sverige särlösningar som kanske favoriserar våra inhemska näringar inom andra områden. Och det är klart att vi kan titta på detta också och se vad behöver vi bli bättre på framöver. Men jag tycker en hel del av de förslagen som har lagts här, de syftar också till vad vi kan göra nationellt, internt, utan att så att säga gå vägen via diskussioner i EU och så. De tycker jag är värda att ta fasta på. Lotta, nu har du fått lyssna på några av politikerna här också. Jag vill bara, känns det lugnt? Känns det positivt? Känner du trygg inför framtiden? Eller? Ja, men trygg känner man ju sig inte när man ska verka för och titta på eventuellt just det här broska, utifrån den nationella basen. Jag håller med, det är bråttom. Det är jättebråttom. Vi har väntat ganska länge. Vi har lyft upp frågorna väldigt mycket. Jag tror det Mats säger liksom att marknadsföra, det är oerhört mycket som inte har gått biogasens väg kan man säga. Så att det skulle inte hjälpa om vi tapetserade eller körde virala succéer kring biogas på nätet. För det är väldigt mycket som gör att man idag inte väljer biogasbilar som tjänstebilar och så vidare och så vidare. Så att jag skulle vilja ändå lyfta upp energiöverenskommelsen som jag tycker ändå har varit helt föredömlig för branschen. Den har fått en stabilitet, man vet vad det är som gäller och spelreglerna är klara och tydliga. Det största området inom det fossila, där det fossila fortfarande är kvar, det är transportsektorn. Och där finns det väldigt få konkreta förslag när man verkligen tittar på vad det är som ska göra skillnad. Och Energimyndigheten har haft det här uppdraget tillsammans med ett antal andra nationella myndigheter och de kom här i april med sin strategiska plan och hur de här utreda. Och det är fortfarande väldigt luddigt och man pekar på behovet av att utreda. Men vi behöver inte fler utredningar som visar på behovet av att utreda. Vi behöver action och det behöver ske nu. Så att någonstans så klämmer skon och det är som att man inte riktigt är säker på att övertygelsen finns där i att det verkligen är en angelägenhet och att det är de multipla nyttorna. Annars hade det nog kommit till. Så att jag känner, finns det en tveksamhet? Ja, då kanske det inte händer tillräckligt mycket. Inga fler utredningar. Vera, ser du någon nationell åtgärd som du skulle vilja se på kort sikt som du tror går att genomföra som skulle främja både er produktion av biogas och den svenska biogasen generellt? Det som jag ser är jätteviktigt. Jag har ju ordet långsiktighet här och jag tänker att det vi behöver är ju en väldigt lång långsiktighet. Vi behöver få förtroende att kunna satsa både i jordbruket och i industrin. Och då är det flera mandatperioder vi pratar om för att man ska kunna ha det modet. Om vi tittar på lantbruket till exempel så är det många som har investerat och man har till och med ofta gjort en förlust i sina affärer. Så att ha kortsiktiga stöd nu gör inte att det är någon som tar sig in och vågar satsa. Så man behöver både se att man har den här långsiktigheten och också få ut med information och kunskap hur kan vi arbeta. Likadant i industrin, när man ska våga som biogasproducent bygga mer gasledningar så måste man veta att det man har avsättning för i kanske 10-20 år framöver. Det som jag ser som samverkan som jag tycker är väldigt viktig. Vi har ett exempel till exempel där vi jobbar tillsammans med C4 Energi i Kristianstad där vi levererar biogasmaterial till dem. De tar in gödsel från gårdar. Vi kan ju få en mycket bättre biogasmix än om man gör gödsel på gård. Eller, så att i och med den här blandningen av material som vi får fram så kan man ju samverka. För att tro att alla Sveriges lantbrukare ska bli biogasproducenter är inte rimligt. Så just den här samverkan tror jag väldigt mycket på. Att se ett större perspektiv än till varje del. Mats? Ja, det jag tänker på det är ju att börja fundera över det här i ett lite globalt perspektiv också. Vad är Sverige i världen och så vidare. Och det jag tycker är intressant det är ju att när jag ser vad vi har gjort i Sverige och när jag ser den globala potentialen i det så blir man ju väldigt ledsen när man hör att det går knackigt i Sverige när nu börjar liksom, världen intresserar sig bara mer och mer. Har vi gjort lite saker tillsammans med Scania till exempel och med Sydafrika eller i Indien eller i Brasilien och vi
Kuba, det är liksom alla möjliga saker i världen. Och det bubblar kring det här med konceptet kring avfall, avlopp, kollektivtrafik. Mm. För det är liksom en universell utmaning över hela världen. Och det, här känns det som att här kan ju det vi gör i Sverige, det kan ha global impact. Mm. Och vi har också företag inom det här området. Och nu när jag ser lite mer av Scania på det här området, så ser jag att ja, men här kan det ju verkligen liksom röra sig då. Vi ska inte ställa goda saker mot varandra, men jag skulle nog våga säga att jag ser att Sveriges relativa betydelse på det här området är exceptionell. Mm. Jag kan inte se något annat. Jag vet inte om det finns saker man kan göra, och det finns saker man kan göra i sina upphandlingar. Det har vi sett lite exempel på. Jag tror kanske att någonting som de som producerar biogas och säljer biogas behöver jobba med, kanske trots att vi hoppas mycket på politiken, är kanske att ändå fortsätta att skapa nischmarknader. Alltså göra upp långa affärsavtal och så att man också klarar sig liksom, trots. För jag tror inte att vi har sett det sista så här hindret liksom, på biogasutvecklingsresan. Mm. Tyvärr. Så att på något sätt så måste vi också försöka göra bästa möjliga under de osäkra förhållanden. Men det kanske är så att politiken måste kanske verkligen känna att det här är näringspolitiskt tungt. För vi vet ju det, att det är klart att näringspolitik slår lite högre än klimat och såna här grejer. Det måste vi bara erkänna. Det är ofta så att man pratar om att man inte vill ha in fler subventioner. För subventioner är inte kanske långsiktigt bra, även om det kanske kan få igång en produktion på kort sikt. Men om man ser på den andra änden i vågskålen, att det har användning av fossila drivmedel väldigt mycket, som idag inte betalar för den klimatpåverkan som de fossila bränslena har. Ska man liksom vända på och säga att det borde bli dyrare att göra fel snarare än att det borde bli billigare att göra rätt? För att vi kan inte hela tiden hålla på och konkurrera kanske med billiga vanliga drivmedel utan att pumpa in en massa pengar i biodrivmedelsproduktionen. Borde det bli dyrare egentligen att göra fel i det här läget? Vad säger politikerna? Är det någon som vill svara på det? Och det gäller ju inte bara drivmedel, utan det handlar ju också om det här. Vi var inne lite grann på obligatorisk avfallshantering. Vi var inne lite grann på vad det gäller gödselgasstödet. Att idag så kostar det ingenting att idag bara låta gödslet ligga och producera metan som för upp. Borde det kosta? Jag vill inte ålägga lantbrukaren om fler kostnader, absolut inte, men vi kan se åtminstone avfallsinsamlingen som ett sätt att det borde egentligen kosta att inte ta vara på avfallet. Vad säger ni? Nej, men jag håller med. Alltså, självklart så borde det kosta betydligt mer att göra fel. Men det är ju lite en större fråga om man pratar att det ska kosta mer att köra på fossila bränslen och allting. Och det räddar oss inte riktigt här och nu. Så att jag känner att naturligtvis långsiktigt måste vi jobba åt det hållet. Att det ska alltid vara billigare att göra rätt och dyrare att göra det som inte är långsiktigt hållbart. Jag känner mig återkomma till den här artikeln du nämnde. För någonstans, jag blev väldigt, väldigt glad ändå att Ibrahim Baylan och Carolina Skog kom ut med den här artikeln. För att man får ändå säga att oavsett regering så har den här frågan varit lite tappad i flera år. Så att man har ju ändå, och jag tycker jag har lusläst den fram och tillbaka många gånger. Och jag tycker ju ändå att man har förstått och man vill göra på rätt sätt. Det som, och långsiktigt tror jag vi får ha lite utredningar ändå. Så någon utredning till kan jag väl ändå tänka mig. För att ska vi få ihop detta med omvärlden och få till det bra, så behöver vi säkert utreda lite till. Men det som är oroar mig lite är väl det kortsiktiga. Att någon måste ta på sig gymnastikskor och springa väldigt, väldigt snabbt. För naturligtvis är det inte snabbt gjort att införa nya stöd och nya, alltså den typen. Det är, demokrati och politik tar tid, det vet vi. Men här är det väldigt, väldigt bråttom. Jag vänder mig till dig. Alltså, där finns ett jobb att göra som vi inte kan vänta med. Så att, det är egentligen den jag vill spela upp. Per-Arne, Mätta vänder sig till dig. Ja, jag förstår det, och det gör i princip alla, och det är ju kanske det som är poängen också, att det finns en samlad kraft här kring att det här är viktigt, och att nu känns det ju som att branschen är samlad och ett antal regioner är samlade kring att det här tycker vi är viktigt, och här har vi en del förslag som vi tycker ni ska jobba vidare med. Och dessutom sätter lite extra skjuts på det genom att sätta i utropstecken efter, vilket jag tycker är bra. Men jag tror ju också att vi ska ha klart för oss att det har skett en hel del. Det är ju inte så att det inte har varit några människor som har tagit initiativ, eller företag eller aktörer som har tagit initiativ, utan
Om jag kör runt på den skånska landsbygden så är det ju massor av biogasanläggningar som jag passerar. Om jag kör in med mina sopor till Helsingborg till exempel, där jag ofta använder dem, så vet jag ju att då hamnar jag på ett företag som ligger långt framme när det gäller just kretsloppshantering och avfallshantering, och se till att omsätta detta i energi och grön teknik. Så det är klart att Sverige ligger långt fram i de här frågorna, och om vi ser det i den kontexten som Ekelund nämnde här kring vår spjutspets som konkurrensledande inom området, så är det klart att grön teknik och hållbar utveckling och så, det är en god affär också för Sverige och ska vara så, därför att det genererar jobb och det genererar utveckling och så. Så det är utifrån det perspektivet så är det självklart att det här är en viktigt att jobba vidare med. Sen förstår jag att när ni nu äntligen har samlat er då, så tycker ni att då borde det vara dags för andra att göra det också. Och det tror jag det kommer att ske. Men och jag vill nog säga att de signaler som ges från regeringen, så det är ju ganska tydliga att det är åt det här hållet vi ska göra. Sen kan man alltid diskutera hur gör vi gentemot andra länder, och sätter vi det i relation till frihandel och våra, alltså, hur protektionistiska ska vi vara i vårt tänkande i den här frågan. Det kan man ju diskutera om man vill jobba för en bättre värld totalt. Det kan man ju fundera på. Både Lotta och Metta vill reagera på det här, och efter det så tänkte jag släppa in någon publikfråga, så fundera på vad ni vill fråga, men jag ser det, så att Lotta först. Ja, men jag vill verkligen säga det, att det är ju som du säger, du passerar massa anläggningar och massa bra investeringar gjorda, och kommunen har haft ett enormt stort fokus på det, för det är verkligen det vi är rädda att det ska gå i en annan utveckling. Så att det har skett, och det finns fortfarande en otroligt stor vilja i att knyta ihop det hela. Men som jag säger, och kollektivtrafiken har man också ställt krav på att den ska vara fossilfri. Så det har, men sen sker då det här som gör att vi tror att den utvecklingen är hotad. Så att det är inte det att det inte har skett, utan det är just att det ska bli en knyck på kurvan som gör att det till och med kanske går åt fel håll. Och idag så kanske vi har 13 terawattimmar naturgas. Den är fortfarande fossil. Vi byggde ut nätet för att det skulle bli grön gas i rören. 1,5 till 1,8 terawattimmar biogas. Potentialen är otroligt mycket större. Och den utvecklingstakten går ju inte tillräckligt snabbt. Så vi kan inte vara nöjda bara för det vi har gjort, utan vi måste liksom säkerställa att det fortsätter och inte tvärtom då stagnerar. Och industrins användning av gasen har vi inte kommit in så mycket på, förutom det som HK Scan använder själva. Men i övrigt har vi inte sett den petrokemiska industrin till exempel på västkusten och deras användning. Men Metta, du ville säga någonting också, och sen ska jag släppa in en fråga. Ja, du, Pontus, ska få prata också. Ja, just när du nämnde alla biogasalinjer. Tyvärr tycker inte jag att det är så värst många. Så alltså i det potentialen vi ser är ju att vi kan bygga 10 gånger så många i Skåne. Och vad det ger i jobb och vad det ger i klimateffekter i miljönytt är ju enormt. Så att tyvärr så gör det ju att några av dessa kanske är på väg att stänga, och det vore en katastrof för den missade potentialen vi har, både när det gäller jobb, näringslivsutveckling och när det gäller miljön. Men sen tänker jag också det, alltså där finns väldigt mycket att göra vid sidan om, men som inte kommer rädda det här och nu. Det behövs regler, det behövs hjälp för att få rätt på den osunda konkurrenssituationen, men sen så tror jag att man måste jobba med regionalt med att utveckla affären. Där finns ju väldigt mycket att göra i att utveckla affärer runt omkring, hitta nya produkter runt omkring. Där finns väldigt mycket som näringslivet kan göra själv i detta, absolut. Och sen när vi kommer till avsättningen, att där är det inte bara till bussar och bilar, även om det är bra, jag tror framförallt i industrin, att vi kan ersätta en hel del fossil. Så där har ju Skåne ett nytt projekt just i Kristianstad i Skåne, där man ersätter genom hjälp av klimatklivet pengar som har varit väldigt avgörande, där man kommer igång och ersätter fossilgas. Det är jättebra. Och industrin skulle man kanske kunna se någon form av till exempel kvotplikt som vi idag har inom drivmedelsindustrin, för att få tvinga industrin att börja använda biogas. Men nu innan vi... Sista, Pontus, du får sista ordet innan jag släpper in frågor. Problemet med biogasen är nog att det har varit för enkelt att köra in biogasen i kollektivtrafiken. Och när det nu tycks som att vi har ett alternativ som är bättre än biogasen, det vill säga att vi går över till allt mer eldrift, så är det en ganska svår konkurrenssituation. Och det är svårt för oss som kollektivtrafikmyndigheter att hantera, för vi ska givetvis försöka vara konkurrensneutrala liksom så. Men samtidigt har vi ju problem med hur vi räknar på det här. Är verkligen de här
elbussarna så bra om man tittar på batterierna och dess livslängd liksom. Och det är ju samma, det är också problemet där att vi räknar inte på hela problembilden. Alltså vi har ju fortfarande ett problem med att biogasen förefaller inte vara energieffektiv efter de kriterier vi har satt upp. Men det kan ju inte vara rätt sätt att räkna på. Alltså vad är alternativet om vi inte använder det som kan bli biogas? Så läcker det ju ändå ut. Så att vi måste bli bättre på det, och där kommer nog behövas en del utredningar om vi alla ska kunna bli övertygade om det. Och få in näringsåterförsel och sådär vidare. Väldigt viktigt. Jag går med min mikrofon här nere, hoppas att det inte kommer tjuta, för att få ta in en publikfråga här borta. Ett namn och var det kommer från, en kort fråga. Ja. Kerstin Ekvall, Sysav, Malmö. Jag är mest bekymrad för den akuta situationen, och jag tycker inte att den kanske är jätteenkel att lösa heller, men det är ju så här att för att få skattebefrielse för biogas, som då omfattas både av den svenska och den importerade, givetvis, så är det också så att Sverige måste redovisa till EU att det inte sker en överkompensation. Och tittar man på den danska gasen som har så kraftigt produktionsstöd, så är det ju en klar överkompensation. Och jag förstår inte varför man inte särredovisar de här olika med olika produktionsstöd och stödsystem. Jag menar att den danska biogasen redan idag inte borde få skattebefrielsen eftersom det är en ren överkompensation. Så det är den fråga jag bekymrar mig mest över. För det är många anläggningar som ska teckna nya avtal i år, nästa år. Och då har vi inte någon annan lösning. Så titta gärna på den, för den är jätteakut. Och det kanske blir desto svårare att lösa nu med tanke på EU-domen som kom förra veckan också, när det var så tydligt att man var tvungen att ge det här skattelättnad på grund av att det är biogas och den är hållbar. Och där man inte ser till, där man inte ser till övriga stödsystem överhuvudtaget. Men är det någon som vill svara på det? Är det någon som vill reagera på frågan? Ja, det är ju självklart så att det ska ju vara lika, alltså det ska vara bra villkor och bra konkurrensförhållanden för att det här ska kunna fungera i längden. Så att det är väl bra att den här frågan lyfts på detta viset, tycker jag. Men vi har ju som sagt en skattelättnad för svensk del, och nu kan vi ju då försöka hitta vägar för att motverka att det blir en dåliga, fortsatt dåliga konkurrensförhållanden. Och jag förstår att det är bråttom, men ibland tar det ju tyvärr tid också när beslut ska hanteras och processas, men vi kan ju inte ha det så här långsiktigt, utan vi måste ju jobba för att motverka detta. Jag ska ta in en till publikfråga här nere. Namn och kort fråga. Mattias Adell, Svensk kollektivtrafik, branschorganisation för regionala kollektivtrafikmyndigheter och länstrafikbolag. Jag undrar hur stort problemet är rent i procent. Hur stor del av svensk, den biogas som säljs, är importerad? Det var en bra fråga. Vi tar en till kort fråga här också innan jag låter svara. Jan Strand, det är Volvo Lastvagnar. På Volvo så ser vi ju att trenden mot distribution i städer går mot el, som du sa där. Medan vi då, när det gäller transporter ute på landsbygd, att det kommer att vara flytande gas. Dels så behöver vi fler förvätsningsanläggningar för biogas. Men jag undrar också, går det att få ner produktionskostnaden? För det är ändå priset på gas som på något vis gör att vi inte har efterfrågan som vi vill se. Finns det möjlighet, om man till exempel bygger nya anläggningar, att få ner produktionskostnaderna? Två ganska konkreta frågor. Vem känner sig manad att svara? Den ena känner jag mig jättemanad att svara på, och det är hur stor procent. För då brukar jag säga att den frågan är helt irrelevant, därför att prispressen sätts av det. Så att man är gärna sån att man tar in ett konkurrerande pris från den importerade, och det är det som avgör priset. Sen kanske man väljer att köpa den svenska gasen som hänger med ner ända till bristningsgränsen. Så att det är idag kanske inte mängden importerad är så stor. Och då är det lätt att dra slutsatsen av att ja, men det är väl inget problem. Jo, men problemet är att det är den importerade som sätter priset, eftersom det är konkurrensen som den svenska har att hänga med på. Om den inte sen ska sitta med överskott och bara putta ut på nätet till samma pris som naturgasen. Så att idag låg procentenhet, men sätter priset på alla nya kontrakt, skulle jag vilja säga.
Du får 10 sekunder, Metta, för sen tänkte jag att Mats skulle få svar på. Jag instämmer fullständigt, men det är också så att den ökar väldigt mycket. Att första tertialet då importerar man nästan lika mycket som under hela förra året. Nu överskattar jag lite, men alltså det ökar väldigt, väldigt kraftigt. När man släpper avtalen gör man till importerad gas. Mats, kan man sänka priset på produktionen? Ja, absolut. Det kan man göra. Det här är ju, jag brukar säga att när vi jämför olika alternativ så brukar jag säga att det här är ungefär som att pratar vi om biogas i transporter, ja, men det är ungefär en 5-åring som springer väldigt snabbt. Men det är klart, jämfört med en 30-årig sprinter, så klart att den har ju inte kommit så långt i sin utveckling. Va? Jag menar, vi ser ju anläggningar, om vi börjar prata rötningssidan, kanske som har 20-30-40% kvar av det man har stoppat in, som man ännu inte har rötat ut. Och där har man ju en väldigt liksom, viktig del att jobba med. Och det väldigt många pratar om idag, det är ju, liksom, det är ju hur vi ska höja värdet på digistatet. Ska vi ha ekoodling så måste vi ha mycket mer betalt för gödselfraktionen. Det kommer också att påverka det här. Sen pågår det ju massor av forskning på det här området. Single cell protein, vi kan producera foder ur det här. Alltså det finns så mycket på gång. Och därför kan vi ju inte tänka oss det här speciellt statiskt. Liksom. Utan det här är ju olika utvecklingsvägar vi pratar om. Likaväl som allting med el har massor av problem och måste jobba med det. Det här området måste jobba med det och vi måste komma bort ifrån till exempel att sitta med gamla data, gamla uppgifter. Vi måste som sagt blicka in i framtiden för alla de här teknikspåren för att vi ska komma något vettigt. Det jag oroar mig för, om det inte går bra för biogasen, om det inte gick bra för termisk förgasning, om det inte gick bra för etanolen, vad skickar vi då för signaler till de som vill investera i liksom utveckling i Sverige? Jag tror vi alla är överens om att det behövs åtgärder snabbt. Och en av våra snabba åtgärder är också att vi ska avsluta det här seminariet. För det kommer till om bara ungefär 10 minuter. Och jag tror också att vi är överens om att biogasen kommer behövas i framtiden. Likväl som övriga biodrivmedel, för att fortfarande procentuellt sett så står de för en otroligt liten del av den totala drivmedelsanvändningen. Så jag vill passa på att tacka Lotta, Vera, Mats, Metta och Pontus och Per Arne. Vi kan ge dem en stor applåd. Tack för det. Ja, tack för det.